Minst en gång varje sommar finns hög förbrukning i turnéplanen för några av våra framgångsrika artister. Hemmasonen Thomas Ledin har framträtt, liksom Ulf Lundell och Jill Jonsson för att nämna några. Sådana sommarkvällar vallfärdar både turister, Sandvikenbor och utsocknes i Högbo. Före konserten har man picknick i Bruksparken och när solen börjar dala är det dags att tränga ihop sig på festplatsen och dela musikupplevelsen med alla andra glada sommarfirare. För just då är det ingen som vill tro på att sommaren är kort.